Så ja, vi sätter igång. Jag har 14 slimes tror jag. Fast jag kommer bara visa upp 12. För 2 av dem som är här, de här burkarna är jättesvåra att öppna. Det är Hugos barnmatsburkar. Men jag har en grön flom och en vit fluffy bara. Men de går inte att få upp riktigt. Men vi sätter väl igång på alla de andra slimerna helt enkelt. Så vi börjar med en slime som jag har köpt för ganska länge sedan på Leklust. 39 kronor. Jag håller fast att ni ska skanna igenom mobilen. Jag vet inte. Vad fan säger jag? Nej, lyssna inte på det där, okej? Det här är då den. Den är ganska mjuk ändå. Jag har ett i rakludder och body lotion i den. Så det ska bli lite mjukare. För det hade min tränare gjort. Men hon slime känns som en typ butter slime. Men det är inte min. Men ja. Den är skön i alla fall. Känns som typ en vanlig fast man blir så här lite oljig. Fettig då typ. Men ja, den är väldigt, väldigt mjuk. Edis Lull. Alla, jag vet inte vem det är. Men jag vet inte det. Så man får vara på YouTube men jag bryr mig inte det. Så ja, det var den. Sen har vi en till som jag köpt. Den heter inte Rainbow Patsy. Men jag bara ner den i den burken. För den här slimen kom från en stressboll. Jag har faktiskt inte gjort någonting med. Ja. Men med jag visar mina slimes så kommer jag vara tyst. När jag kommer säga, ni kan gärna följa mina sociala medier. Och på Snapchat heter jag Ida Polly. På Musical heter jag Idis and Polly. Och på Insta heter jag ida.slime. För jag säljer slimes. Och på Facebook om det är någon som har det så heter jag Ida Ersson. Ja. Så ni följer mig på alla sociala medier. Jag har inte Twitter och sånt. Men ja. Det här är en pruttslime antar jag. För den fiser bättre än den här. Skaprutta. Jättekonstigt. Sen har vi då den här som var i Rainbow Patty med några slimes. Men ja. Den här är i flom faktiskt. Den är inte så stretchig men den pokar typ. Alltså den blir så hård. Och så lossnar flowbeatsen. Så det var inte jättebra idé att hälla i flowbeats i den. Men ja. Sen så har vi en vit flow slime. Okej, den här var jättehård. Vad var det som har hänt? Jag tror att det blir lite mycket minstvätska när jag gjorde den. Den lossnar absolut inga och det är typ bara från bitsen då. Och den är inte stickig. Den lossnar någon denna. Pokar inte men den är skön. Man tänkte så. Ja, det var bra. Sen så har vi den här. Det här är också en som var i Rainbow. Ja. Och ja, den här är ju lite större då för att alltså det var 4 slimes i denna. Men det här är en liten del av alla 4. Och det här är de andra delarna av alla 4. Så det är därför den här är så mycket, mycket större. Men den här pokar. Ja, det är samma. Fast
sen där på kassetten har den har flombits i sig. Jag måste hålla koll på vilka jag har öppnat och inte. Sen har vi en vit, ganska stor flombits. Inte jätte, jag kommer till större. Alltså jag tar upp de minsta först och så sen de största. Om det funkar för er. Den här har inte jättemycket flombits i, så att alltså om man bara har eller den här slimen så är den så här. Okej, vi kan ta loss den så. Det brukar alltid bli så att flombitsen åker upp på toppen. Och ja, den vanliga slime som är i botten då är så här. Och den är så här lite stickig, men inte själva flomslimen. Ja. Den var det från början då, men ja. Den lossnar dock lite flombits. Okej, den är lite stickig, den är jättestretchig. Den är jättemjuk. Ja. Pokar inte. Men den är fortfarande lite stickig. Jag skulle behöva lite mer, men jag ska göra någon. Ja. Så vi kan ta den här då. Ja, mest. Jag har flomslime också. Om jag tar, eller jag har ganska många. Det här blir, när det är så många flombits så blir inte så mycket på baksidan av den här. Men det här är en rosa flomslime. Den här lossnade flombits ur, tyvärr. Men den är stretchig. Den är lite så här. Alltså jag vet inte hur det känns. Den känns först så här som rakludder. Sen blir det så här hård när man klipper på den. Så den är jättekonstig. Det är bara för att den är gjord av typ bara rakludder. Jag hade jättemycket rakludder i den här. Men sen ställer in i kylen ett tag, eller jag fryser också. Ja, väldigt mycket. Så att, för den var så här jättestickig. Det var bara typ så här rakludder. Sen har vi en blå fluffy slime. Jag ska få bort allting från mina fingrar bara. Alltså den här får så här bubblor på toppen. För det är en fluffy slime. Och den är jättestretchig. Väldigt, väldigt fluffig. Och här. Sen är den lite hård. Men ja. Den pokar. Bäst av alla mina slimes typ. Den är inte jättestretchig för den är dock lite hård. För att jag hade lite för mycket glinsfett i den. Men ja. Så här är den. Den är väldigt bra. Ja, den kan göra såna här bubblor om man så här. Alltså ni förstår, eller vissa kan inte fatta att man så här drar ut en så och så puff över. Men ja. Sen har vi en sån här. En lila. Typ grålila med både flombeads och pärlor i. Ja. Pokar inte. Och jag har tagit bort en del för jag tänker inte ta upp den stora, men det här är den stora. Och det är samma slime. Men den här delen har jag lagt ut på Insta, så jag måste hålla den liksom i rätt storlek om någon vill köpa. Så det är därför, och det är samma slime så att de ser likadana ut, de känns likadana. Så ja. Sen har vi, nu är det här min näst sista slime. Och sen har jag en till. Det här ser ut som en torkad slime, men den är ganska hård. Den var bäst förut, alltså det här var min bästa slime. Den hade haft längst. Och ja, den är lite hård. Men jag äter raklödder och allt sånt. Så man, ja. Men jag vill ha en typ så här, den är typ lite buddrig. Ja, det kan vara typ butter slime. Då har jag en butter slime. Nej, den är inte butterig. Men ja, butterig. Ser man som butter slime. Skitsamma. Sen till den sista. Det var inte den största, det är den där lila. Men ja.
Det här är en vit. Floam slime. Och den här är typ bara gjord av Floam också. Och fucking rosa slime i den. Now it's me. Nej men ja. Så det är en vit Floam slime. Helt enkelt. Och den är väldigt skön. Det känns som en butter slime. Och det är inte en butterig slime. Den är butterig igen. Jag vet inte fan den heter som den. Alltså, efter man har gjort sådär så ska man efter en bajskorv så ska man ju så då få alla massor. Men ja, okej, det låter mycket ljud, men ja. Det känns som bara slå den jätteskön. Men det var allt. Det var alla mina slimes för de här 2 som jag inte får upp. Alltså de är lite svåra för dem som berg. Ja, så det här var alla mina slimes. Ja. Så hoppas ni gillade den här videon. Så ja, vi ses i nästa video. Och jag kommer spela in en till video nu. Jag ska först sminka mig. Nej, det gör jag inte. Jo, jag har inte sminkat mig nu. Jag vill borstat håret. Men det visar alla mina fidget spinner. Jag har 8 stycken faktiskt. Det är ganska många ändå, men ändå ganska lite. Beroende på alla som finns. Men jag hoppas ni gillade denna video. Så ses vi i nästa video. Glöm att kommentera, prenumerera och likea videon. Det är fan konstigt men så jag ska sminka mig och så sen ska jag spela in min fidget spinner video. Så ses vi någon annan gång. Hej då!